Hej allihopa och välkomna till en ny video i min kanal. I den här videon tänkte jag börja med lite grammatik. Vi ska tillsammans studera pronomen i det svenska språket, så häng med! Pronomen är ett latinskt ord och ersätter ett substantiv. Således kan pronomenet ersätta substantivet. Exempel. Båten är substantiv och pronomenet den ersätter substantivet båten. Båten är substantiv och pronomenet det ersätter substantivet bordet. De olika grupperna av pronomen är bland annat personliga pronomen, possessiva pronomen och reflexiva pronomen. Vi börjar först med de personliga pronomen. De personliga pronomen delar upp i två delar, subjekt och objekt. Jag, mig, du, dig, han, honom, hon, henne, den, det, man, en, vi, oss, ni, er, dem. Så de här är ju personliga pronomen. De första sju pronomen är i singulär formen, medan de sista tre pronomen är i pluralformen. Men varför subjekt och objekt? Ja, det beror på meningen. Alltså, om pronomen är subjekt i meningen, då använder vi de här pronomen. Alltså, jag, du, han, hon, den, det, man, vi, ni och dem. Medan om pronomen är objekt, då använder vi dessa pronomen. Alltså mig, dig, honom, henne, den, det, en, oss, er och dem. Vi tar lite exempel om de personliga pronomen. Jag målar båten. Jag målar båten. Jag är ett personligt pronomen. Du kan spela fotboll med oss. Du kan spela fotboll med oss. Du är också ett personligt pronomen. Han vill köpa en katt. Han är också ett personligt pronomen. Hon handlar mat. Hon är ju också ett personligt pronomen. Mer exempel. Den är liten. Den är också ett personligt pronomen. Det är stort. Det är ett personligt pronomen. De vill komma på festen. De
vill komma på festen. De är också ett personligt pronomen. Ni ska hjälpa varandra. Ni är också ett personligt pronomen. Vi är i Stockholm. Vi är i Stockholm. Vi är också ett personligt pronomen. Possessiva pronomen. Possessiva pronomen talar om den som äger något. De delar upp i tre delar. En ord, ett ord och plural. Jag, min, mitt, mina. Du, din, ditt, dina. Han, hans, hans, hans. Hon, hennes, hennes, hennes. Den, dess, dess, dess. Det, dess, dess, dess. Man, ens, ens, ens. Vi, vår, vårt, våra. Ni, er, ert, era. De, deras, deras, deras. Man betyder alla människor, alltså människor generellt. Till exempel, jag har en penna. Den är min. Min här i den här meningen är ett possessivt pronomen. Jag har ett papper. Ett papper, det är mitt. Så mitt är också ett possessivt pronomen. Jag har två pennor. De är mina. Mina är också ett possessivt pronomen. Lite till exempel om de possessiva pronomen. Emma har en telefon, så det är hennes telefon. Hennes är ett possessivt pronomen. Ahmed har en bok, så det är hans bok. Hans är ett possessivt pronomen. Det här är mitt armband. Mitt är också ett possessivt pronomen. Telefonen är ny. Dess skärm har inte en enda rep. Dess är också ett possessivt pronomen. Det är ett fint armband. Dess stenar är röda. Dess stenar är röda. Dess är ett possessivt pronomen. Mer exempel om de possessiva pronomen. Vi har en villa, så den är vår villa. Vår är ett possessivt pronomen. De har en bil. Den är deras bil. Deras är också ett possessivt pronomen. Ni har en båt. Den är er båt. Er är också ett possessivt pronomen. Reflexiva pronomen är någonting man gör mot sig själv. Jag, mig, du,
dig. Han, säg. Hon, säg. Den, säg. Det, säg. Man, säg. Vi, oss. Ni, er. Dom, säg. De syftar tillbaka till subjektet. Alltså mig syftar tillbaka till subjektet jag. Dig syftar tillbaka till subjektet du. Säg syftar tillbaka till subjektet det. Säg syftar tillbaka till subjektet dom. Er syftar tillbaka till subjektet ni och så vidare. Som sagt, reflexiva pronomen är när man gör en aktivitet mot sig själv. Exempel. Jag kammar mig. Så mig är ett reflexivt pronomen och går tillbaka till jag. Mig går tillbaka till jag, som är subjektet. Annat exempel. Han tvättar sig. Sig är reflexiva pronomen och går tillbaka till han. Så att sig går tillbaka till han som är ju subjektet. Okej? Sist men inte minst, reflexiva possessiva pronomen. De handlar om en ord, ett ord och plural. Jag, min, mitt, mina. Du, din, ditt, dina. Han, sin, sitt, sina. Hon, sin, sitt, sina. Den, sin, sitt, sina. Det, sin, sitt, sina. Man, sin, sitt, sina. Vi, vår, vårt, våra. Ni, er, ert, era. De, sin, sitt, sina. Observera att de possessiva reflexiva pronomen för jag, du, vi, ni är samma som för vanliga possessiva pronomen. Det är bara han, hon, den, det, man och dem som får nya former, alltså sin, sitt och sina. Exempel. Ahmad äter sin macka. Ahmad äter sin macka. Vad betyder det? Jo, det betyder att Ahmad äter sin egen. Ahmad äter sin egen macka. Medan om vi säger så här. Ahmad äter hans macka. Alltså hans och inte sin. Vad betyder det? Det betyder att Ahmad äter någon annans macka. Kanske Simons macka. Okej? Okay? Mer exempel. Sara lagar sin cykel. Sara lagar sin cykel. Det betyder att Sara hjälper sig själv. Medan om vi säger Sara lagar hennes cykel. Hennes cykel. Det betyder att någon annan som får hjälp. Alltså, Sara hjälper någon annan.
Lite till exempel. Said tvättar sin bil. Said tvättar sin bil. Det betyder att Said tvättar sin egen bil. Medan om vi säger Said tvättar hans bil. Said tvättar hans bil. Det betyder att Said tvättar någon annans bil. Ser ni skillnaden mellan båda meningar? Skillnaden mellan reflexiva pronomen och reflexiva possessiva pronomen. Tabellen som ligger till vänster sida är ju reflexiva pronomen. Alltså jag, mig, du, dig, han, sig, hon, sig, den, sig, det, sig, man, sig, vi, oss, ni, er, de, sig. Medan tabellen som är till höger sida är reflexiva possessiva pronomen. Jag, min, mitt, mina, du, din, ditt, dina, han, sin, sitt, sina, hon, sin, sitt, sina, den, sin, sitt, sina, det, sin, sitt, sina, man, sin, sitt, sina, vi, vår, vårt, våra, ni, er, ert, era, och de, sin, sitt, sina. Jag hoppas att ni har förstått pronomen nu och att ni kan så enkelt skilja mellan personliga pronomen, reflexiva och possessiva pronomen. Skriv gärna i kommentarsfältet om ni känner att ni behöver mer lektioner om dessa. Tack för att ni har tittat och glöm inte att prenumerera på min kanal. Vi ses i nästa video. Ha det gott! Hej då!